Lägg den här. Ja, markören ja. Säger du till, ja. Du kan säga till om det ser ut som att jag är på väg in i någon lina kanske. Det ser ju inte riktigt jag. Ja. Ja, just det. Ja. Fin fjällis. En schysst fjällis. Kilos, 24,975. Ah, kolla. Händerna är lite kallt på varmt.